Ingen fara alls. Jag är lugn i sinnet, lugn i kroppen. Ingen fara alls. Jag är så lugn. Jag är så... Okej, kan vi alla ta det lugnt? Kan alla ta ett djupt andetag nu? För jag är en toalettrulle! Eller någonting sånt. Det här är tydligen en av de absolut svåraste obbysarna i hela Roblox. Och inte nog med att den är svår, så är den helt sjuk också. Oh, vi gjorde ett plus tillsammans, nice. Man är alltså den här rullen. Och man ska på ett eller annat sätt försöka ta sig vidare i den här obben. Och jag säger direkt vad jag ska göra, bubbly bang. Ha! Ganska enkelt. Så det här är precis i början. Och som ni ser är det en väldigt lång obby och väldigt knepigt. Make sure you touch these. Okej, de här är mina checkpoints. Inga konstigheter. Så jag skulle tro att om man lägger sig så här så... Åh, du ser! Rackars banan, det gick ganska lätt där. Vem var det som sa att det här var svårt? Det är ju hur lätt som helst. Okej, vi ska se här. Kan vi hoppa vidare här? Boom, boom. Så det här är alltså i Roblox. Men ens Roblox-gubbe har typ blivit påkörd, utsmetad och formad som en... som en toalettrulle. Lite roligt faktiskt. Okej, kan vi byta? Okej. Jag är för smart för det här. Så är det bara, okej. Vänta, var ska vi nu? Nej. Okej, det här är enkelt. Okej, strunt samma. Vi ska klara det här. Ska man alltså hoppa och sen snurra? Ha! All right. Vi är tillbaks. Vänta, hur blir det? Hoppa, sidled, snurra. Boom! Okej. Ta det väldigt lugnt här nu. Okej. Nej, jag puttar ner mig! Okej, jag fattar. Det där var ganska enkelt ändå. Nu när man kom på tekniken. Så, vi ska se. Nu ska vi försöka undvika lavan, antar jag. Boink. Bonkelidonk och bankelidunk och bankelibonk. Så är perfekt doodle. These are hinge bricks. Land on them and rotate to spin around their center. Okej, det kan vi ordna då. Vi ska se här. Och bonkelibonk. Och va? Och jag fattar. Man kan inte röra på sig då. Utan då måste man snurra så här. Okej. Boomly bang. Boom. Och boom. Och boom. Och boomily bang. Okej, det här har vi inte gjort förut. Det här är första gången vi spelar här. Okej, kolla in de här noobsen. De är, nej, han var ingen noob. Han var proffs. Okej, vi gör som honom. Hopp. Och hoppilihopp, säger jag. Det här går ju riktigt bra ändå. Nej. Okej, den sista var lite klurig. Ska vi hoppa upp här? Eller var ska vi? Nej, vi ska över dit. Okej, jag låter han hoppa först. Kom igen nu. Nej, han tvärdog. Vänta, ska vi? Nej! Okej, Tobbe, var väldigt försiktig nu. Kan vi snurra runt? Boink, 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 bang, boom. Okej. Boom, boom, säger jag. Bonky donk. Banky dink, donk, dank, donk, sonk, monk, donk. Men frågan är, vi måste ju hoppa så här. Så jag antar det är... Hur svårt ska det här vara? Vänta, om man hoppar... Nej, jag trycker fel! Varför klarar du inte av det här hoppet för? Det känns som det här är det lättaste hoppet i världshistorien. Okej. Okej, jag klarar det. Okej, så långt i alla fall. Vi ska bara hoppa fram till nästa. Och nu måste vi fokusera. Ska vi hoppa dit? What? Hur ska jag kunna göra det? Okej, vi provar. Jag tror inte jag ska rotera i alla fall, det är en sak som är säker. Och boom! Yes! Okej, då ska vi hoppa hit och sen ska vi bara hoppa framåt, antar jag. Sen är det en checkpoint där, kom igen Tommy. Klarar jag inte av det här, då kommer jag aldrig någonsin mer ladda upp en YouTube-video. Ever. Yes! Jag får ladda upp videos! Jag borde aldrig ha sagt sådär, för det hade varit stor risk att jag hade failat, det kan jag säga. Okej, då fortsätter vi. Hur ska vi klara det här nu då? Boom! Okej, ska vi hoppa runt kanske? Bam! Okej, inga problem. Boom igen. Wow, den här är lite klurig! Haha! Just det! Där har vi checkpoint igen. Okej, nu kommer det så att vissa är väldigt enkla och vissa lite svårare. Nej, jag vet inte riktigt där var det lava. Just det. Okej, vi börjar på checkpointen igen. Boom, det var ingen fara där. Vi har full koll. Och där... Boom! Okej, det är så man måste göra. Boom! Ser ni? Måste vara smart. Boom! Okej. Det gäller att använda hjärnan ibland. Min hjärna är snabb ibland. Men den är lite långsam. Men vart ska vi? What? Vänta nu. Okej. Ska vi hoppa upp sådär? Okej. Sen ska vi dit. Och så snurrar vi runt och så hoppar vi upp, antar jag. Aha! Nej. Okej, vi ska hitåt va? Boom! Okej. Och så upp. Okej, och sen hoppar vi fram. Nice doodle! Okej, vad sådär. Going up. These are levitation bricks. Jump within them to go up. Okej, jag hänger med. Det är som en hiss där alltså. Va?
Oh, okej, okay, man håller in space eller man håller in hoppa-knappen, då flyger man framåt och så boom! Oh, nej! Nice! Men frågan är, hur långt har vi kvar utav den här banan? Man ser typ inte slutet, tror jag. Jag tror det är en ganska lång bana. Okej, okay, strunt samma. Vi ska alltså gå igenom här. Vi ska ramla rätt ner. Okej, okay, känner jag mig själv rätt så kommer jag fejla nu och toucha någon kallt. Okej, okay, det är lugnt. Vi ska glida fram så där. Snyggt. Och nu ska vi hoppa på de här levitation blocksen igen. Bam! Och så framåt som en pro. Och så hoppar vi till nästa. Och där har vi den, mina vänner. Okej, okay, det går bra nu. Jag känner mig on fire. Det är en sak som är säker. Det ska ni veta. Oh, den här var ju svår. Okej, okay, no, vänta va? Så, okej. Okay, nice. Okej. Okay. Så, vi får inte toucha. Vi får inte toucha lavan. Så. Sen ska vi snurra. Två varv. Kanske tre varv. Och sen hoppa upp på den här. Och snurra gubben samtidigt. Det här är en av de svårare hoppen vi har gjort hittills i det här spelet. Men vi klarar det. Okej, okay, tro mig. Nu vet jag hur jag ska göra. Okej. Okay. Jag måste bara göra rätt. Nej, jag glömde snurra. Okej, okay, nästa gång klarar jag. 100%. Jag sa ju det. Okej, okay, men vänta nu. Nu måste vi upp på den här, va? Det är, så måste det bli. Nej! Kolla, jag bara snuddar lavan där med lite snärheten. Frågan nu, hur gör vi det här nu? Okej, okay, boom. Nice, vi är på nästa checkpoint. Och här verkar det vara någon form av trappa vi ska hoppa upp för. Det borde inte vara allt så svårt. Boom. What? Okej, okay, jag tyckte jag var uppe. Men där är vi uppe. Okej, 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 okej. Ska vi ramla ner här? Eller vad är det som händer? Okej, okay, vi ska åka upp här. Oh, okej. Okay, jag hänger med. Vi ska neråt. Aha, det är som typ Flappy Birds. Eller vad heter spelet? Jag tror det. Okej, okay. Åh, oh, nej. Vi provar igen, mina vänner. Åh, oh. Flappy Bird. Wow, vänta, det här är svårare än man tror. What? Den tredje trycket går ju inte. Flappy Bird är så bra. Men jag trycker! Varför händer ingen att trycker? Okej, det ska vara svårt. Jag trodde det här skulle vara enkelt, men det är svårt alltså. Okej, okay, jag dog igen. Vem bryr sig? Jag kör på ändå. Inte direkt att jag blir arg över sånt där. Nej, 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 titta. Jag är lite flappy, birdy. Jag trycker ju där, vad är det som händer? Flappy bird. Wow, vänta, byter man sida så funkar det ju bättre. What? Du skojar med, det gick mycket bättre då ju. What? Okej, mina vänner, då vet du det. Vi ska alltså kolla från det här hållet istället. Kanske blir det bättre då, vem vet. Okej, vi provar. Bang, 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 bang. Boink, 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 boink. Okej, då var vi klar med den. Ingen fara. Jag har full fokus. Jag kommer aldrig mer bli arg om jag failar. Det kan jag lova er, mina vänner. Inga problem alls, okej? Okay? Men frågan är nu, vart ska vi någonstans? Jag tror jag vet, vi ska ingen fara alls. Jag är lugn i sinnet, lugn i kroppen. Ingen fara alls. Jag är så lugn. Jag är så...